Hej på jer, og velkommen til en ny video af Fjørdehøfens Trakuner. Og i dag er det en ny origami-idé. Jeg skal vise jer, hur man viker ihop en sådan forvaring. Det er en modul ihopbygd forvaring. Man behöver 5 ark som är kvadratiska och lika stora. Och hur det funkar precis visar nu. Ja, alltså jag har 5 olika pappersarkar, anteckningspapper. Gröna arken lägger jag åt sidan, det blir botten. Och de här 4 blir alltså väggarna av min lilla låda. Först av allt viker jag hörn på hörn. Sen viker jag upp de här spetsen upp mot hörnet här uppe. Och samma sak med andra sidan. Så får jag en kvadrat här. Nu ska jag dela på kvadraten. Så. Och så har jag 1, 2, 3, 4 trianglar som är lika stora. Så här ser det hela ut alltså. Och min första modul är färdig, lägger jag åt sidan nu. Och samma sak nu en gång till. Halvöra. Vika uppåt. Uppåt igen. Jag öppnar upp. Och spetsen neråt. Nummer 2. Och samma sak med de här 2 nu. Så nu har jag mina 4 färdiga moduler här och de ska jag bara skjuta in i varandra. De har jag dubbelt här och då kan man skjuta in det här hörnet. Rosa alltså in i röd och de små trianglarna här visar mot mitten. Sen tar jag gul in i rosa och orange nu som kommer in i gul. Så har jag 4 stycken här och de skjuter jag nu ihop här och rött hamnar i orange alltså. Och egentligen är min förvaringslåda färdig, men när jag tar upp den så saknas botten här och det hela är öppen här nere. Därför tar jag sista arken. Den är för stor än för att lägga den in i botten. Jag viker den en gång hörn på hörn. Öppnar den upp. Igen hörn på hörn. Och nu viker jag alla hörn in mot mitten. Så, nu har jag fått en kvadrat som har samma storlek som botten. Det ser ni här. Som jag nu lägger helt enkelt med trianglarna neråt in i min låda. Och så är min förvaringslåda färdig som har en tålig botten. Så man kan lägga några saker i nu i lådan. Här ser ni till exempel washi tape. Och det håller så bra att man kan lyfta upp det. Jag hoppas att ni gillade min anvisning i alla fall. Om det var så, lämna jättegärna en tumme upp. Om ni har andra idéer eller förslag, skriv jättegärna om det i kommentarerna. Och kanske vill ni även prenumerera på vår kanal. Annars får ni gärna titta in i våra andra videor som sagt. Och så ses vi nästa gång igen. Hej då!